26, uppgift 26. Tangenten i en punkt P på kurvan y är lika med 1 dividerat med x. Skär x-axeln i en punkt Q. Visa att om P har x-koordinaten litet p, så har Q x-koordinaten 2p. Så jag började med att jag ritade grafen i GeoGebra. Det är jättebra. Och då tittar jag där nu då. Jag ska leta efter en punkt som jag vill. Just nu, det spelar ingen roll vilken punkt. Och den här punkten kallar vi för P. Okej? Och den här koordinat, x-koordinaten, litet p. Jag skriver så, lite med utanför så. Så jag vet att jag pratar om litet p. Och den skulle vara en kanske ta en annan penna. Det ska vara en tangent. Okej? Okay. Och den här tangenten skulle träffa x-axeln i punkten Q som har x-koordinaten 2p. Och ni vet att när Q är, eller en punkt ligger i x-axeln, så y-koordinat ska vara 0. I den här punkten, i p-punkten, som ni ser nu, x-koordinaten på den är p. Och om jag har y av p här, det måste vara 1 dividerat med, eller genom p, som är y-värde. 1 genom p, som är y-värde. De viktiga detaljerna kommer vi använda när vi försöker läsa då. Okay. I den här punkten, det är viktigt också att veta att y prim, den här är y är lika med n 1 dividerat med x. Även den här, de är två. Men vi nöjer oss med den här två då. Den här bara där i positiv x och y. Den säger så här, att i den här punkten, alltså k-värde på den gröna linjen är exakt samma som k-värde på den röda linjen. Så om jag har y prim som är k, y är lika med kx plus m, de är lika, det är den som jag ska titta sen. Så har jag y prim, om jag ska omvandla den bara till x upphöjt till negativ 1. Så y prim är lika med negativ 1 multiplicerat med x upphöjt till negativ 2. Som ger oss negativ 1 dividerat med x upphöjt till 2. Okej. Så om jag har y prim p, alltså min x där är p, det betyder att min y-prim är negativ 1 dividerat med p upphöjt till 2. Och den här, som jag kallar för k. Som jag fortsätter med min rätta linjen här nu då, som jag har ringat in här, så har jag y är lika med negativ 1 dividerat med p upphöjt till 2. Så jag multiplicerar med x adderar med m. Så ni ser där. Och det är rimligt. Varför det? Jag tror ni ser inte min negativ där. Ska vara förtydliga. Därför att det är negativ lutning. Det är rimligt. Okej? Nu ska jag använda för att leta efter m nu. Därför är det jätteviktigt att vi kan hitta ekvation på den här röda linjen. Så jag ska använda den här punkten. Så har jag 1 genom litet p är lika med negativ 1 genom ett litet p upphöjt till 2 multiplicerat med
x-värde på den är p, är därmed 1. Så 1 dividerat med p, det kan göra så att ni behöver inte bli förvirrad där. Den här blir 1 och det är bara p kvar där i nämnaren, så är det negativ 1 dividerat med p, addera med m. Adderar jag båda led med negativ 1 dividerat med p så får jag 2 genom p. Är lika med m. Så min, den röda, kan har nu en ekvation i är lika med negativ 1 dividerat med p upphöjt till 2, x adderat med 2 dividerat med p. Och då använder vi samma ekvation när vi vet att y är 0 och letar vi efter värde på x som vi hoppas att det ska vara 2p. Så y är lika med 0, så 0 är lika med negativ 1 dividerat med p upphöjt till 2, x är därmed 2 dividerat med p. Om vi subtraherar båda led med 2 dividerat med p så har vi negativ 2 dividerat med p här. Och vi har negativ 1 dividerat med p upphöjt till 2x. Om vi multiplicerar alla termer med p upphöjt till 2 så får vi negativ 2p upphöjt till 2 dividerat med p. Är lika med, den här blir 1, så har vi negativ x. Och vi skulle ha gjort det redan med negativ. Okej då. Sen multiplicerar vi också med negativ 1. Det blir, vi skulle ha göra med negativ p upphöjt till 2 direkt. Men då så, den här blir 1 och den här blir 1 också. Så har vi bara 2p kvar, är lika med x. Så x-koordinaten på den här q, punkten q här är enligt den som vi har visat här. Jag ska bara skriva lite bättre. Så.